Bob Hund istället för musikförvirring. I studion finns Mats Hellqvist och Jonas Jonasson från bandet. Hade det här programmet sänds några dagar senare så hade ni haft en sprillans ny ju. Ja, om det går som det ska, men det hoppas jag att det gör. Från nya skivan då, vilken blir det? Düsseldorf. Vet ni ungefär, kan ni säga någonting om hur videon blir? Vi kan, men vi vill inte. Okej. I den här låten, istället för musikförvirring, så sjunger Thomas